Det är väldigt mycket att ta in och analysera. Det är ett väldigt omfattande dokument om man jämför med januariavtalet. När det presenterades så var det ju på ett par sidor. Det här är på 50 sidor tror jag totalt. Varav en, ja, allt är naturligtvis inte skarpa reformer. Men det är väldigt mycket och det är särskilt mycket på de områden som, inte oväntat kanske, Sverigedemokraterna har prioriterat högst. Och som, ska sägas, kanske fler partier också har prioriterat högt. Migrationspolitiken och kriminalpolitiken tar många av de 50 sidorna och det är en omfattande räcka av förslag som ska genomföras på de områdena framförallt. Är det något av de förslagen som du ser som oväntade? Inget är oväntat på det sätt att det kommer från det blå. Men det är påtagligt att Sverigedemokraterna har fått ett väldigt starkt genomslag. Inte minst då på migrationsområdet. Där, Ulf Kristersson har beskrivit det för den egna riksdagsgruppen som Sverigedemokraternas migrationspolitik fast på ett juridiskt möjligt sätt eller någonting i den stilen. Och det blir ungefär den bilden man får när man också läser dokumentet. Det handlar om att strama åt det mesta som går att strama åt och så hela tiden med tillägget att som är möjligt enligt EU-rätten då. Så det kommer i allt väsentligt att bli svårare att komma till Sverige. Så kan vi sammanfatta en lång räcka av förslag så får vi anledning att gå in på dem i detalj varje lider. Alltså, jag kallar det för paradigmskifte för svensk migrationspolitik. Nej, men så är det definitivt och det gäller även på det kriminalpolitiska området skulle jag säga. Det är ju entydigt vilken riktning det här är tänkt att gå i. Det handlar inte om någon straffskärpning här och där utan det handlar om att i princip ge Sverige ett nytt kriminalpolitiskt system som på ett helt annat sätt prioriterar längre straff och fler fängelseplatser och mindre villkorlig frigivning, mindre permissioner. Allting går i en väldigt tydlig riktning. Och som sagt, på det migrationspolitiska området så är det entydigt så att färre personer ska komma hit. Det är det krassa sättet att beskriva det hela.